Tjenare, Tower tillbaka till en Let's Play Minecraft video nu igen. Okej, vad gjorde vi sist? Vi har massa iron grejer på oss. Ah, nice. Känns som att det var ett tag sedan jag spelade här. Eller det var egentligen. Men det känns som det bara. Och som sagt, för ni som inte sett min vad heter det? Typ Minecraft akkupplateringsvideo. Så heter jag och jag har köpt en ny account som heter Babtox. Som ni ser där. Och jag har kvar mitt gamla som XS. Så jag kan göra typ timelapses på min laptop från det. Jag använder min brorsas account förut, men det känns lite galakt. Så. Det är rätt nice. Det var på typ Hypixel så måste jag göra om allting igen. Om jag inte fortsätter använda mitt gamla, men... äck. Så jag vet inte vad jag ska hitta på. Men... ja. Se här. Så. Jag gillar den där rutan. Eller vänta, den där skulle inte ligga där tror jag inte. Fail. Och inte den där heller. Och inte den, och inte den. Just, så går ni när jag börjar grilla här. Vi borde bygga ett enchantment table, det gjorde vi. Eller funderade vi på i förra videon tror jag. Åh, hur mycket iron vi hade. Okej, man behöver 4 diamonds för ett enchantment table. En bok, så vet jag. Om vi råder ju en bok. Vi har en bok där, men det är en enchantad bok. Tror man behöver läder, ja. Och papper. Har jag några läder då? Jag är cool också. Tror man gör så här. Tror man kan göra så här med typ... och det spelar ingen roll hur man gör så länge. Det är sådär och sen obsidian. Obsidian har vi. Men vi behöver 2 till. Tror jag. Ja. Så vi kan lämna oss där här. Så vet vi att det är det vi ska ha. Sen måste vi ha en diamond pickaxe. Också. Så vi tar och går ner i mine sen där. Okej, vart var man gick? Man gick ner här någonstans. Se. Det var länge sedan. Det här känns som... ja, här har vi lava. Då lär det vara obsidian här någonstans. För jag har för mig att jag hade... fixat... det där borta. Ska bara hugga den här. Nu är alla här, varför inte liksom... oaktade. Sådär. Så nu ska vi nog gå upp igen. Åh, oh, shit, den creeper. Oh no. Kom. Oh, haha. Han tänder på sig. Han kommer dö, tror jag. Åh, oh, shit, vad bra han dodgar. I alla fall. Vad gör han där? Nu kom han ut. Vi måste få in honom innan det är kört. Kom. Upp. Ska man ta sig in där? Går ju inte. Vänta här. Får jag så här? Nej, inte en himla spindel. Nu. Yes, han är inne. Okej. Jag vet inte vad man ska göra för att få den här Let's Playen att bli mer
Vad ska man säga? Att det ska bli roligare att se på. För jag har inte så mycket projekt på gång. Så, om det är någonting du tycker jag ska göra, skriv det i... vad säger jag, kommentarerna. Ja, just det. Jag har fått riktigt mycket frågor på den här... frågevideon, eller vad heter det? Ja. Q&A-videon, det är kul. Det är faktiskt riktigt kul. Att se att ni undrar mycket grejer. Och jag kommer säkert göra någon mer sån längre fram i tiden när jag har fler subscribers. Men det var det att ni har frågat på oss ganska mycket lika frågor, alltså det är bättre kanske om ni varierar och inte frågar samma fråga totalt 3 gånger, för då ja, ni förstår. Så om någon vill fråga någonting som inte någon redan frågat. I alla fall, då ska vi se. Tar här. Lägger så här. Just det, man behöver bara 2 diamonds, ja. Enchantment table hade varit rätt coolt att ha här ute, fast nu har jag annat här. Man skulle kunna flytta bort allting hit. Kanske. Ja, jag vet inte. Det var riktigt coolt. Och håller inte med om det. Det har varit coolt att ha typ enchantment tables här. För om man skulle sätta, jag ska säga, bookshelves. Fast det blir ganska konstigt ändå. Om man skulle ha en där. Vänta, jag tänker efter. Man behöver typ 15 stycken, tror jag. En där. Så säga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vänta, det är bara 2 block upp, va? Jag vet inte. Då blir det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 eller 12. Och så här kanske inte är inom range då. Jo, det måste det väl vara. Ja, det blir bara 12. Vänta, jag ska kolla igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ja, det går inte riktigt. Så vi får ha någon annanstans. Jag tycker ändå det är fint som det är där. Jag vill inte rida sönder det. Vi borde ju bygga en källare, tycker jag. Ska man kunna sätta det så här? Typ en stege ner här. Jag har inga stegar, va? No. Nu ska inte ens finnas där heller, så. I den här känns det så. Det bara det, vi kommer inte ha tillräckligt mycket bookshelves och sånt för att bygga en eller ett fullt fungerande enchantment table. Så vi får försöka fixa en massa böcker och trä. Ja. Helt enkelt. Vi får göra någon sugarcane farm. Det var coolt att ha så här. Eller den där behövs inte. Vi får se vad som blir snyggast. Sen tycker jag vi ska ha logs. Så nu blir det lite av ett byggavsnitt plötsligt. Det är bra. Oh, jag har ganska mycket iron faktiskt. Mer än på multiplayer server, tror jag. Det är nice. En ny pickaxe. Där ska inte vara där. Ska där.
Okej, vi kommer att behöva logs, tror jag. Vi har inga logs heller. Har vi en ax? Japp, bra. Nej! Kanske varit lite mycket här. Jag vet inte. Jag vill bara ha lite sugar canes för att... ...så kunna växa. Kortfattat. Så det där blir snyggt. Jag såg att det fanns fler där borta. Jag älskar det här landskapet. Tycker jag är riktigt snyggt. Oj, vad nu är den här? Min bror sitter och tittar på TV. Det börjar typ spraka från. Det finns någon sån analog kanaler i TVn. När man sätter på det börjar det bara prassla. Jag vet inte varför. Jag tror det är för att vi inte kopplat in någon antenn till den. Utan vi kör boxer istället. För jag tror det är en boxer i TVn också. Jag vet inte. Just det, är de där som låter från att det går. What? Vi behöver nog de här 20 canesen, sen får vi gå och hugga träd då. Och det börjar bli natt. Eller? Nej, det känns bara som det. Så, vi kommer ändå behöva ta bort de här träden här för att jag ska bygga en väg här. Så passa på att ta träd därifrån. Sen så fick jag en idé att jag har ju tre balkonger, eller tre. Ja, saker som sticker ut från huset. Och, förlåt. Man skulle kunna sätta någon så här, vad kallas det? Typ, plombrädor. Jag kommer inte ihåg vad det kallas just nu. Något sånt där. så man kan sälja en så här, clay, vad kallas det? Clay pot. På. Som jag gjorde vid den här jukeboxen. Ska visa. Så. Det är också så ganska konstigt att det flyger ett träd där. Och där borta. Oj. Där borta vid. Jag ska stänga av foton så. Där borta. Flyger också. Och så flyger det där. Och under det är det typ en grotta. Eller en vatten. Ett vattenhål och sånt där. Det är ganska konstigt. Så. Här. Ska sätta trä sådär. Eller? Ska sätta så här kanske? Nej. Inte så. Sådär. Tror jag sådär. Oj. Men, så. Det jag menar var att om vi hämtar ur kisten där. Vad skulle jag ha? Birchwood ska jag. Vart är det? Vart är det? Där. Det är saplings i alla fall. Men vi behöver sånt trä. Jag har inga bone meal va? Men jag har ben. Så jag tycker vi ska ta och odla sånt här upp. Sen så hugga ner det. Låter det så... Åh, nej. Låter det så far där. För... att... Vänta. Nej. Men, för att göra så här nu, kolla. Om man sätter en sån här så här. Okej, det var inte lika sex som jag trodde. sätter den här.
Då kan vi hoppa ut, det är inte bra. Här är det säkert lika fullt. Det mot här nu skulle det passa kanske. Och den ruta där. Och man kan inte hoppa ut här. Jo. Men det kanske får gå ändå. Det beror på hur det ser ut nerifrån. Vi tar en claypot här. Vi ska se vart här om. Oh, det var här för så här. Okej, vi får crafta. Och sen... Man kan inte sätta 20 kanes i. Tar en sån här. Tror inte vi har någonstans. Där är en kaktus och en sån. Prova den här. Jag tycker vi ska gå och hugga ner ett junglewood trä. Träd. för... Ja, från det kan man få saplings som är ändå. för att ja, jag vill använda en junglewood sapling där istället. De är mycket snyggare än sprucewood. Vad är det här? Okej. Tjena gris. Jag hugger ner det här. Så. Det var jättekonstigt. Jag fick vänta och hugga ner totalt 3 träd. Jag tror de där söpinsarna som kom från det trädet är spanat. Men fall, det brukar ju vara så att det går jättefort. Men jag fick hugga ner 3 träd för att få en enda sapling. Eller jag vet inte om det kom flera. Men. Det går inte. What? Kan jag inte högerklicka på honom? Nej! Nej. Säg inte att han blir så där. Hatar när hundar blir sådär, de buggar typ. Okej. Okay. Måste ge en... Shoot. Hehe. Of course. Fortsätter den. Har den blivit buggad nu då? Vänta, men prova att logga in med mitt förra account kanske fungerar. Japp, det var så det var. Nu är jag inne på... Oj, fail. Jag råkar skriva SSD, då. Som ni ser nu funkar det, men nu morrar han och jag orkar inte med det, alltså tyvärr. Ledsen, men... Nej, men jag hatar det där djuret, seriöst. Jag orkar inte med att han kommer sitta och morra för alltid. Så, ja. I alla fall. Nu ska vi se här. Måste lämna tillbaka allt. Junglewood. Nej, det där är items. Alltså. Jag kommer inte kunna bygga ett enchantment table. idag, vi kommer inte hinna det för att jag har inte råd heller. Sen så måste jag fixa mat. Vänta, då får jag så här. Jag vill bara ut ett litet rum här under. Så vi har sandstone som tak. Jag tror vi bygger ett trevligt och sjukt. Det räcker. Sen får vi kanske ha ett storage room här. Tror jag. Så. Den här väggen tycker jag ska vara av så. Den här, vad heter det? Ah, fail. Jag tycker den ska vara av sån här trä.
står så här snett. Det är fint. Får sätta en sån till lite här så länge. Vi måste fixa grejer innan hon nu går tiden ut. Så. Ja, tack Marita. Hej då.